sommaren kan du dyka ner i en hög av ultracoola serier i Ultimate Weekends. Lördag och söndag från klockan 10 på morgonen på Disney XD. Välkommen till Stropolis, en underbar plats där alla kan bli det man önskar sig. Vi har väldigt bråttom. Disney Zootropolis på Blu-ray, DVD och digitalt finns hos ICA Maxi. Välkommen till Movie Stop Planet. Hem till några av de största stjärnorna. Och nu är du en av dem. Här kan du shoppa loss bland det senaste modet och hetaste trenderna. Ge dina vänner och fans autografer. Ge dem presenter och dela din stjärnstatus. Bli rik och berömd och bli en stjärna på moviestopplanet.se. Från regissören Steven Spielberg. Varför tog du just mig? För att jag hörde ditt ensamma hjärta. Alla stora äventyr kräver en vän. Du kan kalla mig den stora vänliga jätten. SVJ kommer på bio. Är du redo för en kolskålstart i BR? Tada! De 5 bästa serierna 5 dagar i veckan. Är du redo för coolt sällskap? Var det en retorisk fråga? Med de bästa vänner. Och fiender. Och pratande hundar. Du får inte prata! Det blir styrkekamp Det är väl ganska coolt, antar jag. och spänning i luften. Jag har 3 rumpor. De 5 bästa serierna 5 dagar i veckan. Jag mår toppen. Men häftigt! Jag är så på. Ultimate 5. På Disney XD. Verkar som jag behövs. Må kraften vara med dig och allt sånt där. Vad är det som är så coolt med Disney XD Ultimate Specials? Vad sägs om de äventyrslystna, alltid lika tuffa bröderna? Det klistriga, stuntgalna spindelnätssvingandet. De galna, makthungriga, kungliga kungarna. Länge lever kungarna! Den underliga andningen. Jag känner den där killen. Det högljudda byggnadsförstörande krossandet. Du kommer inte att gilla mig när jag är arg. De morsande färgglada ljusvärden. Det gröna superagentnebluret. Och de modiga världsräddande hjältarna. Sluta fnissa, det är läskigt. För de sjukaste, knäppaste, extra långa specialavsnitten. Okej! Se Ultimate Specials måndag till fredag eftermiddagar klockan 3 på Disney XD. Nu drar vi tillbaka till Jollywood för ännu ett knasigt äventyr i 7D. Hej hå, det är dags nu, hej hå. Häng med oss nu, hej hå. Och säg hej nu, här är vi de 7D. Glader som den skiner alltid. Prosit rinner alltid. Tokers skämt, de roar alltid. Hej hå för de 7D. Vi ger råd när du är smart. Trötten snackar så rart. Putte sunar i världens fart. Hej hå för de 7D. Ge plats för